Hei og velkommen skal nå til en ny video på min kanal igjen. Yes. I dag er det den 14. desember og vi skal åpne lukka 14. Men vi skal også, så skal jeg også berette om en favorittfilm som jeg liker aller mest. Det kan vi begynne med. Det heter da Polarexpressen. Den er riktig rolig, spennende. Jeg har sett den hvor mange ganger som helst. Jeg har ikke sett den nå, men jeg skal gjøre det snart. Den er riktig rolig. Det handler om en pojke som skal med, som ikke tror på tomten. Han skal med et tog som gå hele veien til Nordpolen og så boom. Ja, den er riktig rolig, spennende og ja, så er det. Det er kul å se den hver jul faktisk. Den passer jo liksom til jul altså. Det er liksom, han åker liksom et jultog typ, eller tog. Og det er magiskt tog. Det er faktisk så, det er sant. Det er helt utroligt. Ja, men jeg gillar den filmen. Jeg skulle ge den om 1-5 skala så får den, så får den 5 av mig. Absolut, den är riktigt bra filmen faktiskt. Den gillar jag. Ja. Som ni märker så ingen julmusik idag, men jag känner att nej, det behövs inte faktiskt inte. Nej. Och idag är det lucka 14 vi ska öppna. Lucka 14, lucka nummer 14 som vi har här. Ska vi se. Och där får vi vad då? En ren eller någonting. Ni kan få inte se. En ren, det är typ en ren eller en hund kanske eller något, jag vet inte. Ibland är det svårt att se. Och det var, och imorgon är nummer 15. Yes. Ja, men då får jag tacka för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera, kommentera, ge mig tumme upp, så missar jag alldeles video. Så ses vi imorgon. Lucka, eller dag nummer 15, 15 december imorgon. Ha det bäst, hejdå.